där. Sen har vi fram. Ha den. Titta på mig. Det ska hjälpa dig ut. Ja, det var den. Kan du andas? Ska du ta ett djupt andetag? Håll huvudet alldeles stilla. Sitt bara stilla så kommer vi in till dig strax. Ja, sitt stilla. Jag har en patient där som har andning och cirkulation, verkar vaken och klar. Sitter själv när rumpan utsträckt. Verkar inte kritiskt i nuläget. Man kan inte komma ut och undersöka honom noggrannare. Ja, så fort bilen ska bli. Ja. Så försök ta in. Nej, titta på mig hela tiden. Titta på mig hela tiden. Sitt still. Kan vi krossa den på innerbacken? Klossa, Conny. Eller för att vi ska klossa. Kommer alldeles strax till dig. Sitt still och titta på fram hela tiden. Han kommer att ta massa runt om tiden. Låta i bilen. Nu tar jag till mig när bilen ska bilen och tar jag mig in dig håll. Alltså? Klossa. Klossa på andra sidan, Risken. Det är inte klart, du får avvakta. Titta rakt fram hela tiden. Det går inte bra. Ryggen. Ja, hon har ont någon annanstans. Bara ryggen. Så är det med tidiga sjukdomar. Har du någon annan sjukdom med dig? Försiktigt för att trycka så. Du har ingenting med dig? Du är helt frisk sen innan. Du är helt frisk sen innan. Ja. Så du. Ta tabletter för högt blodtryck. En tablett varje dag. Ja, vad är det du heter? Kalle. Hur gammal är du, Kalle? 67 år. Jörgen, fortfarande bedömning i Nej, kritiskt fortfarande, ja. Ingen patientstatus. Hörde du det, Göran? Ja, klart. Oförändrat. Backa inte. Jag vill kunna... Kör på det. Jag vill kunna fälla taket så ingenting ska vara... Ta en här med. Hopp. Ja. Tror du om det? Ja, hon kommer in där. Ja, jag kommer in. Då kan du ta det in. Vi kommer alldeles strax in till dig. Ta den på väg. Ja, ta på väg in, ja. Tack. Nej, kollega på väg in bakom mig. Du tittar bara rakt fram och sitter stilla. Ja. Sätter ihop en bändningsband. Sätt in bilen så här för bara komma upp på växeln. Ja. Jag bara så.
stabil. Bilen är stabil, utmärkt. Ja, jag kommer ner i bilen uppifrån. Nu ska vi ta en kort samling. Ja. Den kommer vi kasta. Ja, vi har så. Magnus! Ja, vi har en patient som är kritisk. Inte fastställd heller. Spinala skador eventuellt. Sitter lutad mot taket. Sitter upp som ni ser. Det var en normal andning. Bra. Vi kör en standardisering. Takfällning. Det funkar. Vi kommer upp här någonstans. Vi kommer få en bra vinkel att lyfta upp på. Så att standard. Försök få upp dörrarna. Spärra upp dem. Och sen vi krossar gaset. Bara det gaset där krossar vi. Problem kommer bli en baklucka. Eventuellt klippa baklucka. Ja. Eventuellt. Jack, fälla så mycket går och sen sätter vi skenorna och så lyfter vi. Behöver inte ha kettväst på. Plan B, om det är så att patienten blir förändrad tid eller att det inte går att fälla till mycket utrymme. Så eventuellt och i så fall så lyfter vi bara ut längst hoppa ut. Trycker så mycket det går och lyfter ut längre. Ja, okej. Kör vi. Ja, vänster stoppa. Dörrar. Dörrar. Magnus, har du... Vad vill ni ha först? Jag ska dörrar. Så du ska ha bubbelplast. Rutan är kvar. Vi klipper den. En pejsning. Jag tror också bra. Perfekt, sugasats. Jättebra. Har du kil på det, Lucke? Nej. Jag har kil här. Jag kommer. Kommer kilen? Perfekt. Har du fem med eller? Är dörrarna öppna? Ja, Sax. kan vi inte sätta Sax nummer 1. omfattat. Efter taket är fällt kan vi sätta kragen då. Ja, uppfattat. Ja då. Natten kommer. Patienten. Repetera. Peka patienten. Mjukplast. Var väg glidsked. Jag har inte fått hit en extra... Kastar du bakluckan Conny? Ja. Vi har inte en... Glidsked har han för någon. Ja. Så fort får vi färdig. Ja. Vi tar rutan innan. Ja. Då ser rutorna bak, framför. Du kan låta den bort. Låta bort. Sen vill jag ha ett klipp av stolpen tidigt, vill jag såga också. Ja.
något där borta. Jag vill ha A-stolpen tidigt nu. Ja, A-stolpen är nästa. Ja. A-stolpe. Magnus kommer och sågar den ner till. Jörgen. Kommer klippa på A-stolpen. Munskjut på, framruta sågas. Patienten täck. Vi är klara. Sågar den. Akta foten här lite. Såg ut lite där. Här är ni kommer klippa på. Avgasningsplikt. Stabiliseringen rör sig lite. Ja. På taket där ska det vara. Jag får en djupare inkant eller? Nej, nej, inte. Hålla. Där. Så vitt upp det där. Magnus. Ja. Avgasningsplikt bakåt. Magnus, vassa kanterskydd snart. Jag träffar Jörgen. Ja, jag känner. Jag har patient mot mig här också. Sätt ihop det, det var inte det. Först lås. Akta slangen. Jättesnyggt. Det blir jättebra. Har vi någon
Nej, de är på andra sidan. Inget mer dags. Ja, då får ni den. Nej, det är bra så. Kanttryck på. Kom här. Nackkragen ska ta. Vi väntar. Ja. Då är det insatsar. Innan vi ska ut. Kopplingen som patient. Berätta om patientkort. Kommer. Klart. Bräda in bakom. Jag förbereder sjukhus. Det blir nog brädan neråt nu och så drar vi. Ja. Det kan komma neråt. Kan vi få bort nackstödet? Ta bort det, Conny. Håll han där. Får vi lite utrymme däremellan. Kan du fälla sätet rent totalt? Ja, det är inte den va? Det är neråt i så fall. Släpp in Magnus. Jag finns in längst ner på den sidan. Ja, men om du går in ut istället. Nej. Andra sidan, nere mot golvet. Där ja. Ja, det sitter där uppe, precis. Rutger, så fort vi Så kommer då in. börjar, håller ni med? Gick det? Ja, nu fixar Borta. det hela. Det blir jättebra. Så. Coolt upp. Nu har vi plats till brädan. Ja. Magnus, hoppa in på den sidan. Då får du in där och få hjälp. Så får vi ta ner sätet lite till om du behöver. Andra sidan. Så, okej. Han har ryggen. Armar och den uppåt ryggen och så slider vi upp honom då. Man håller upp hjälpen. Ja, stoppa. Ja. Ja, jag tar det i armhålan. Ja. Nej, det är en stolpe. Benstoppen är vägen. Vi får lyfta upp honom ungefär 20 innan vi lägger bak honom. Ja, men jag kör ju på den. Vi lyfter upp och så trycker vi mot honom där. Alltså, så är med oss i ryggen. Var tar du någonstans? Jag tar axeln under axeln. Jag har ett grepp under axeln. Så axeln går rakt upp här. Se om jag får tag i den. Ja, gör du det. Ja, vi tar här. Okej, alla redo? Men ni har den har släppt. Det gör ingenting. Jag rör inte. Det är där borta. Ja. Alla redo? Ja. Okej. 1, 2, 8. Kvar honom. Jag håller honom här. Där inte bakom honom. Nu är jag med. Ja. Jag Är ni med? 30 centimeter upp. Ja. 1, 2, 8. Håll honom. Ja, brädan bra stabil här. Jag har en tung nyckel i sjukvården. Kan vi? Vi räddar loss honom lite där Är med du vaken? Styrgasen bort, kortad kortåret. Ja. Ja, du är på väg ut. Jag väntar lite innan vi går fram. Jag kommer flytta mig bort för att vi får plats. Håll emot Rutger. Och vi ska lite åt Conny på mitt Ja, håll. ja. 30 centimeter. Jag är med. Jag är med. 1, 2, 8.
Lite plats med Klara. Bra. Sista 20. Ja. Med 1, 2 och 3. Har vi han? Vi har honom. Jag kommer och hjälper Ja, med Bäck, Lage 2. Kan du hålla där ute? Jag håller honom nära. Kopplet. Vi tar av hjälmen. Ja. Men går du samman. Rakt ut på taket. Går det? Har du det? Ja. Syrgas inkopplad igen. Ja, syrgas inkopplad. Här är den. Syrgas är inkopplad igen. Ja. Nej, den är inte justerad. Den är inte Nej, inställd. Vänta. Jag justerar. Inte mycket längre tack. Sätt den ner på knä. hjälp där. Jag ska ha hjälp. Okej. Ska vi lyfta ut? Vi lyfter upp dem. Ja, det är bättre. Är ni med på att lyfta upp? Ja. Inte så bra till den Lage. Vilken andra sidan? Okej. Här. Jag har bra grepp här. Högen här. Och där. Ja. Okej. 1, 2 och 3. Och sakta. Rakt bak. Jag ligger där. Ja, där. Nej, 1, 2 och 3. Fint. Det är spänning hela vägen, va? Ja. Ja, vi kör tills klockan går. Regular. Det här kommer mellan benen först. Den här tar jag bort. Tagen. Jo, perfekt. Jag håller här nere. In i munnen. Öppna munnen. Jättebra, tack. Bäst. Jag lyssnar lite. Där kan du ta ett djupt andetag. Den är sned. Känns det okej? Hans arm är i vägen. Ta bort hans arm. Känner lite på din mage här. Jag bra här. Okej. Se gärna till att få fast den där uppe först. Jag ska Har du bli. ont någonstans nu? Innan vi drar. Det bara gå runt. Där och till. Lyfta på fötterna. Ja. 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 Tillsammans. Ja. Ja. Spänn på hoppet där. På låret där. Jag fick lyfta till Bild på patienten. Ja. Ja, okej. Då ska vi ha. Tänk på det. Kan du pausa där?